Det jag saknat mest detta året är såklart publiken. Det har varit tomt på läktarna och det finns en enorm längtan efter att komma tillbaka till när det är som vanligt och det stödet som finns i Hammarby. När jag skrev på för Hammarby så var såklart publiken och stödet en betydande del. Jag fick känna lite på det i Svenska Cupen, även om det bara var till hälften ungefär. Så att, det är något som jag ser fram emot enormt inför nästa säsong med fyllda läktare igen. När man går runt på Söder märker man vilket enormt stöd det finns för den här föreningen. Och det kan vara på sociala medier eller bara hejarop på gatan. Men ett stort tack för det stödet ni ändå ger i dessa tider och god jul.